När vi utvecklar våra bostäder jobbar vi alltid efter vad våra kunder vill ha. Vi lyssnar helt enkelt på hur man föredrar att bo. I framtiden ser vi att fler vill kunna justera sin bostad efter sina behov. Tänk dig att kunna flytta väggar på ett enkelt sätt, så att barnrummen kan bli en yogasal, en lounge eller ett luftigt gästrum. Eller bara kunna öppna upp när det ska bjudas in till fest. Vi har alla olika behov. Därför är det viktigt att det finns olika typer av boende. Vill du veta mer om våra boendekoncept och själv jämföra vad som passar dig bäst? Besök oss på jm.se.